Är det dags att kalla det lågkonjunktur? Ja, det är det vi ska ta och reda ut. i det här klippet. För Nu har vi fått BNP-siffror för tredje kvartalet under 2018. och De kommer in negativt. Alltså, svensk ekonomi faller under tredje kvartalet. Och det här gör ju direkt då att man blir lite orolig. För Här ser vi kvartalstillväxten för svensk BNP tillbaka till år 2000. Och det är första gången sedan 2013 som nu svensk BNP kvartalssiffror kommer in med negativ jämfört mot tidigare år eller tidigare kvartal. Och det här betyder ju alltså att BNP siffran faller. Värdet av alla varor och tjänster som producerades under tredje kvartalet är mindre än andra kvartalet. Och det innebär alltså att vi får en liten lätt fall i ekonomin. Det är inte lågkonjunktur ännu. Recension brukar man ju kalla det när vi har två stycken sammanfallande negativa kvartal eh, efter varandra. 2009 då såg vi det senast. Två stycken efterföljande negativa kvartal. Då brukar man, det är en sån liten tumregel, då brukar man kalla det recension. Lågkonjunktur. Den är inte riktigt så ensidig. Har vi en recension så ibland kallar man ju det för lågkonjunktur, men mer specifikt brukar man använda begreppet lågkonjunktur när BNP är mindre än vad den potentiellt hade kunnat vara. Alltså, vi har ett gap mellan vad faktiska BNP kommer in och ett jämviktsvärde vad den hade kunnat vara. Då har vi egentligen en lågkonjunktur. Och där är vi faktiskt inte än. Utan vi har haft en högkonjunktur sedan 2016. Då har vi producerat mer än jämviktsläget. Så vi har inte haft en högkonjunktur tillbaka till 2013 eller 2009 då vi såg två sammanfallande negativa. Utan det är först nu de senaste två åren som vi kallat det högkonjunktur. Men det är klart att den börjar spela på sista versen. Så nu sitter man ju då med lite spänning och inväntar fjärde kvartalet 2018 för att se här nu om vi får två sammanfallande och vad blir då prognoserna för 2019 och 2020 framöver? Så att, nej, vi ska inte vara oroliga än. Det är ingen recension utan det är lite lätt fallande BNP siffror och det är ju klart negativt givetvis. Men vi får hålla lite på det innan vi kan börja kalla det här för lågkonjunktur. Som lite avslutningsvis. Svensk BNP 2017 var strax över 4500 miljarder, vilket är ju en hiskelig summa. Värdet av alla varor och tjänster som producerades i landet. Och svensk BNP har i snitt vuxit med omkring lite lätt över 2 per år i genomsnitt. Så att, eh, men nu får vi se då vad 2018 landar på. Det blir nog inte 2 åtminstone i och med att vi nu då haft negativ och de tidigare två kvartalen inte varit riktigt, riktigt superstarka. Så att, vi får lugna oss lite. Men det här är klart ett oroande tecken som vi måste ha med oss i bakhuvudet när vi investerar framöver. Och det är det jag vill skicka med dig. Och sen så få igång diskussionerna. Vad tror du om ekonomin framåt? Är du orolig eller är det här en liten lätt bump in the road? Dela gärna, kommentera, få igång diskussionerna så hjälper vi varandra att reda ut börsåret 2019. Jag säger tack för mig och lycka till med dina makroinvesteringar.